Goddag, goddag vänner. Ja, söndag. Söndag kväll. Jag tänkte bara ta tillfället i akt och förklara lite. Vad som händer, kommer att hända framöver. Så ingen blir fundersam om det inte kommer att kunna se den här kanalen eller inte. Det är ju så att YouTube snedstreck Google har ju fått lagkrav på sig att det ska bli antingen så är det barntillåtet eller så är det inte barntillåtet. Och vi som gör YouTube, vi som ja, verkar och är håller på med detta med YouTube, så är far med jag, Carl Karlsson, alla andra, vi har ju fått på oss att vi ska antingen är godkänt för barn eller så är det inte godkänt för barn. Och enligt amerikansk lag så är man ju vuxen vid 13 års ålder. Så jag tror det är vad där gränsen ligger. Vad som händer om vi inte väljer någonting. Vi skiter i och bryr oss om att Google vill ha in den uppgiften. Det blir helt enkelt att kanalen blir nedstängd. Ovillkorligt. Oavsett vad vi tycker och tänker, vi som gör YouTube. Så det är det som händer. Jag kommer och ställa in mina inställningar på att detta är inte barntillåtet. Nu tror jag, om man tittar generellt överlag på mina videor så är väl inte videorna egentligen något upprörande, oroväckande gentemot barn på något sätt. Men det händer att jag kanske muttrar lite. Ibland så kanske jag kör något svärord. Eller kanske uttrycker mig lite mindre bra, kanske när jag slår mig på tummen på en hammare eller någonting. Och det där kan räcka för att stänga ner denna kanalen om jag har ett sånt barnanpassat. Eller att jag råkar ha en keps där står en logga på som är Hippie Brand. Det kan också bli att jag får kanalen nedstängd. Så att det kommer att bli den ändringen att jag kommer inte att ha den här kanalen som barntillåten. Och visst, tittar vi på statistiken, jag har från 13 år, för det är ju så här att du får inte vara yngre än 13 år när du har ett Google-konto eller ett YouTube-konto. Men jag vet att jag har sådana som är yngre som sitter och tittar på det. Och jag är nästan till 100% säker att de har ingen fake-konto utan de har gått in på sin mor, fars, syskon eller någon äldre kompis konto och sitter och tittar. Så det kommer inte Google att komma åt. Och ja, det är ju som det är. Det är alltså moment 22. Mörförslag det här. Det är totalt cirkus tycker jag. Men det är så det kommer bli. För er som är på, hänger med mig på Instagram. Ni har ju sett att jag har lagt ut min premiärvideo där på Instagram TV, IGTV. En drönartur som jag gjorde, la lite musik på. Jag tror att jag kommer att utveckla mig mer på IGTV än vad det blir här på YouTube. Jag kommer inte sluta på YouTube. Jag kommer att fortsätta. Och det också kan jag också säga att jag fick så många reaktioner på den videon när jag talade om att jag skulle dra igång en annan YouTube-kanal. Så jag har beslutat mig för att jag öppnar inte en YouTube-kanal till. Utan det får bli all sköns bröt på den här kanalen. Allt från att jag står och slår mig på tummen till att jag hoppar med huvudet före en görselstack. Alltså det får bli you name it. Det kommer att bli renovering av huset. Det kommer att bli traktorrenoveringen. Det kommer att bli drönarfilmer. Det kommer att bli allt.
För det var så fruktansvärt många som det fanns sådana som kommenterade i YouTube och fick även personliga meddelanden via Messenger och även på Instagram som tyckte att det är min kanal. Och jag visar vad jag vill på den här kanalen. Och det är sant. Och så vidare. Och ett flertal utav er tyckte ju att gör jag en kanal till så blir det att jag viker ner mig för alla gnällsägare, gnäll och gnölpellar. Och då får de rätt. Och det har ni rätt i, att de ska inte ha rätt. Så att jag dreter i det. Så vi köper den här kanalen rakt över. Sen kommer vi in på det här med drönare. Kan vi ta det på en gång. Det här är den drönaren som jag körde med. Det är premiären. En Cima X25 Pro. Ja, relativt billig. En del de här säljs som ja, nybörjare, amatör. För runt allt mellan 12 upp till 1600 spänn. Den här filmar i 720 HD. Det är bra inkörsport i det här, det kan jag säga. Men jag märkte ganska fort att det fanns många begränsningar med den. Kameran här kan du bara röra upp och ner. Och sen blir det ju att vinklar jag så följer kameran med i vinkel. Och sen så är bildkvaliteten var ju lite si så där. Så i fredags då, så var jag ute på en liten trip runt i Värmland. Och hamnade på Elgiganten i Karlstad. Och då köpte jag en sån här DJI. Mavic Mini. Och den här kameran här, som ni ser, där, den filmar ju då i 2,7 eller 2,9, vad kan det vara? K då. Inte 4K. Det är väl lite, visst 4K, jo, fine, det blir ju lite bättre kvalitet, men det gör så ytterst lite på det som jag lägger upp. Det är, du ser, jo, det är visst du ser en skillnad, men det som ni ser på tuben, det är ju en standardvariant, så det kommer jag inte ihåg vad siffror jag blir, men det kvittar. Den här väger då 249 gram. Kameran är ju rotad, ledad, treaxlad led. Så att även om jag har den så, då står kameran rakt fram. Hur den anvinklar. Så nu har vi ju tre lägen på den här. Ett sportläge. Och sen har vi ett vanligt produktläge. Och sen har vi cinemaläge. Och det var det som jag filmade med när jag körde runt gården här ute. Och det gör att han blir långsam i rörelserna och tar ut svängar och så vidare. Så det blir som filmproduktion. Ligger ja, betydligt mycket mer pengar redan. Men jag tror jag kommer ha mer nytta av den. Det kommer bli lite mer sånt här på kanalen, men det kommer även att vara för flyginventering utav skog. Stormfäll, granbarkborrar, för det kommer vi garanterat att få större problem med nästa år till våren. Kommer även att ta på mig lite såna här flygningar och ta lite kort på hus och så vidare. Som jag har redan fått in en beställning på ett sånt jobb. Så det är lite kul. Ja,
nu har ni en liten koll på det här med drönarna. Jo, just det. Angående den här Maverick Mini. Så får jag tacka en annan YouTube-kollega. Och det är William Gräsbonde uppe i Uppsala. Som sagt, jag hade lite chitchat med honom. Vilken modell han hade och så vidare. Och den där har ju fått bra recensioner. Han var lite lur på en sån själv. Så det var därför det blev när han drönade. Men som sagt, Ville, du är en kanonklippa. Jag kommer att göra som så att jag lägger en länk och fäster den i kommentarerna till Williams kanal. Jag tycker att ni tar och knallar in där och tittar på honom med hans djur och allt det han pysslar runt med. Jag tycker han är en skön prick. Absolut. Det som kommer upp nu närmast på den här kanalen innan jul är en liten makeover här inne i huset. Det är att slipa och måla och lägga ett nytt golv. Det är inga stora kvadrat. Det är ute i trapphuset och i farstun här nere. Så det blir lite sån. Vi kommer nog att filma lite på timelapse tror jag. Så vi får det lite roligare filmformat. Ja, roligare och roligare, men det blir vad det blir. Jag tror inte att jag kommer att få tid med att dra igång den här ungsosröjningen före jul. För det står så mycket annat på schemat som måste vara klart före nyår. Det har en deadline på ett otaliga jobb. Så det måste ske. Annars blir det både surt och det kan förloras pengar. Och det har vi inte råd med. Sen är det väl den gamla vanliga gången här på den här kanalen att en dag gör vi det och sen något annat gör vi något annat. Men som sagt, ungskogsdelen kan, jo i och för sig, det kan bli ett på ett ställe. Men en liten glimt, men jag tror att vi avvaknar med den till efter jul. Det kan bli mellan dagarna fram till nyår. Det är rörigt och det är alltid rörigt nu när det är mot bokslutstider. Det är mycket som ska göras. Har nästan planerat klart inför nästa år med spannmål och gräs. Och något mer. Arrendet som jag har funderat på, det blev det inget med. De 10 hektarerna, eller 10,5 hektarerna. Men vi har eventuellt arrendemark på andra ställ. Sen är det ju beroende på hur mycket marken behöver ha, men det finns ju, det kommer sig av olika produktioner. Men som sagt, det var egentligen det hela. Det var bara att informera er lite om olika saker. Vad som händer och inte händer. Ha ett jättebra, puss och kram och tingeling!